Det är skumtomtens dag, det är årets mörkaste dag och det är säsongen och årets sista börslunch. Varmt välkomna. Stockholmsbörsen är ner i dessa dystra, mörka tider. Vi noterar också en rad andra tråkiga nyheter. En är förstås att den amerikanska försvarsministern Jim Mattis lämnar USA:s regering. Dessutom har Danske Bank vinstvarnat och Oscar Properties fortsätter att rasa på en sur Stockholmsbörs. Ja, men här i studion så håller vi humöret uppe. Och det gör vi tillsammans med Arash Hakimi Fard från ABG, första gången i Börslunch. Välkommen. Tack så mycket. Sen har vi två veteraner, Maria Landeborn och Johan Thorén. Varmt välkomna. Tack. Vi kan väl börja med en snabb liten enkät. Hur blir börsåret 2019? Betydligt bättre. Upp. Upp? Jag säger också upp. Det blir allokeringens år. Det blir ganska stora slag och man måste passa på och vikta om ett antal gånger, tror jag. Något tomterally i år vågar vi inte hoppas på, va? Nej. Nej, det känns tveksamt. Alltså. Det känns surt. Vi har med dagens första graf är en klassiker. Det är VIX-kurvan. Den har skjutit upp i jul. Ska man bli orolig? Det här med att börsen ska ju gå starkt i december, särskilt de sista fem handelsdagarna på årsskiftet. Så här. Ska man bli orolig när den här typen av säsongsmönster inte faller in? Maria först. Nej, jag vet inte om man behöver bli orolig för det. Men det är klart att det har varit en ganska lång period nu där det har varit surt. Alltså då, liksom svag riskaptit, mycket fokus på negativa händelser. Det som är positivt får inte speciellt mycket uppmärksamhet. Så att, sur avslutning på börsåret. Men man kan ju bara hoppas att det blir bättre 2019. Mm. Vill du flika in något där? Man behöver ju... Jag brukar inte sitta och se jättemycket säsongsmönster, utan egentligen ser det mer som ett läge att kanske plocka upp lite bra aktier. Bolag som taktar på ändå, även om VIXen går upp eller ner, finns många sådana på börsen. Man kan se vissa mönster fortfarande. Det stämmer att bolag som har gått dåligt under året behöver ju privatpersoner som inte har ISK eller kapitalförsäkring att vända ut då, skattemässigt. Och de får extra mycket stryk precis nu, intressant, sista dagarna på året. Och det brukar vara ett tips att plocka upp såna sista börsdagen, för då är det alltid några som måste ut med de här aktierna. Och så fortsätter de tillbaka. Ja. Nästa graf är en OMXS30-graf på fem år. Det börjar se... Vi börjar leta oss tillbaka till 2016. Men som sagt, kul att ni är optimistiska inför nästa år i alla fall. Vi kan väl börja med en annan lite optimistisk graf som visar Arash intressanta bolag. Här har vi en hel lista på bolag. Ja, just det, ja. Screeningar är ju alltid roliga att göra, men de är extra roliga att göra när börsen går dåligt. Då screenar du helt enkelt billigare än dyrare. Vad är det du tittar efter då? I det här fallet så är det kanske inte så mycket så kvantitativa parametrar som är klassisk screening, utan här är det mer att titta liksom som kvalitativa aspekter. Vad finns för affärsmodeller i det här liksom gruppen bolag? Jag skulle säga att det här är en grupp bolag som just nu fick vara ungefär 8% på fria kassaflödet i den här gruppen. Det är grupper som de har affärsmodeller som är beprövade. Det är svårt att se vad som ska hända med den här topplinen i närtid. Man är ganska trygg med liksom sättet de behandlar sina kunder och hur de går framåt. Och jag tycker att liksom, titta med på en kvalitativ screening och sen se lite vad de kan få för avkastning. Då kan man hitta lite intressanta aspekter. Ett av bolagen här var Nilöngruppen. Vi kan väl börja med att titta närmare på det bolaget. Varför är det intressant? Ja, men det är ett bolag som kanske lite fått fel etikett om man ska vara rolig. Det här bolaget tillverkar etiketter. Precis. Man tillverkar etiketter till klädbranschen, alltså både de här tvättrådslapparna, men även de här grafiska etiketterna till exempel, eller hängande. Det känns ju spontant oroväckande eftersom att retaildöden är lite här för att stanna, eller? Ja, men retaildöden är, om man tittar i värdekedjan, så vi köper fortfarande kläder. Skillnaden är hur vi köper dem och var vi köper dem. Och vare sig du köper online eller offline så måste kläderna ha någon typ av etikett, alltså en varumärkesprofil. Och även en paket som sådant börjar bli liksom viktigare. Köper du liksom en exklusiv handkräm eller en skjorta, då vill du inte få den i en, liksom en trött påse hem till dig. Då känner du dig lite lurad. Och där har vi sett att paketen blir en stor del av liksom onlinehandeln också. Där växer det nyligen väldigt snabbt. Och hur är tillväxten i bolaget? Det växer snabbt. Hur snabbt? Man har växt cirka 10% de senaste 10 åren. Nu växer man kanske 8%. Branschen underliggande kanske växer 3%. Jag tror vi har en graf på omsättningstillväxten i bolaget. Där har vi den. Just precis. Så någonting gör de ju väldigt rätt. Och den första kritiken man får mot Nilön är att men det här är ju bara liksom, det är etiketter. Det kan med vem som helst göra. Men Nilön ser jag nästan lite mer som ett tjänsteleveransbolag till de här stora kunderna som finns i klädbranschen. Johan, du tittar ju också på
lite mindre bolag. Den här omsättningsgrafen borde ju vara absolut någonting för dig. Ja, och det är klart intressant. Nu får jag erkänna att det var ganska länge sedan jag tittade på Nilörn, men det finns ju anledning kanske att börja göra det igen. Ja, kanske ska vänta lite apropå just tajmingen, för att vad vi tror är att den där större kunden Superdry har vinstvarnat två gånger, tror jag, de senaste sex månaderna. Nu var Q3-rapporten väldigt stark. Men vd har också sålt aktier, så man kanske ska syna Q4 innan man har brådska in. Johan, du har med dig en julklappssäck också full med småbolag. Först ut är en IT-konsult. Det stämmer det. Jag gillar den sektorn överlag. Ja, men det här är en liten fin aktör, Softronic, som har haft lite motlut på sistone, men det kanske alla har. Ja, men då är det lite kul att titta på hur kommer det sig, eller vad är det som har... Jo, det här är en ganska liten konsultfirma som har funnits länge. De är inriktade mot kundföretagen, stora medlemsorganisationer ofta. Och när de får nya kunder, större nya kunduppdrag, då tar det tag innan lönsamheten kommer in i de uppdragen. Och då kan man se liksom att nu då blir lönsamheten lite avmattad under de perioderna som kommer när man jobbas in i, får igång det hela. Och det är precis vad man har haft. Och jag vet inte om vi kan se en graf på hur där till och med, precis, jättebra. Det är rätt graf, för det tog ni på teknisk analys här också. Och då blir ni väldigt förvånade att... Jag blev extremt förvånad. Jag tyckte inte att du var en TA-kille. Nej, men jag kommer ut som TA-kille, absolut. Ja. Och det kombinera fundamental och teknisk analys, det är väldigt bra. Och här kan man då se en klassisk signal. Den säger att den är uppe och toppar under sommaren, som många aktier har gjort. Men skillnaden är här att i nedgången så har den skapat en så kallad head and shoulder, huvudskuldraformation, och den visar för nedgång. Och vad händer? Den faller som en sten, och den faller precis ner till den nivån som den där indikationen visar på. Ja, då, men det finns ju en fundamental orsak varför den blev svag. Men tekniskt visar den hur långt den kunde falla, och det är dit den har fallit nu. Och det här bolaget har en enormt stark balansräkning. Så att det är liksom en nettokassa. Så att vad jag räknar med, det är att de kommer dela ut hela resultatet. Och vad ger det? Ja, en direktavkastning på kanske 8%. Arash, du nickar. Ja, men absolut. TA-grejen lämnar jag till mästarna. Jag håller med. Jag tycker Softronic det är ett underskattat bolag. Det är inte alls många som tittar på det. De har en mjukvarudel i sin omsättning som också lyfter marginalerna. Ännu viktigare, det som jag gillar att titta på ännu mer, det är ägarbilden. Nu lämnar den här vdn, han går i pension som förstått det, han äger mycket av bolaget. Men så har du också Traction, som också stor ägare Nilörn, som jag ser som väldigt goda ägare att ha. Och är duktiga på att skapa värden över tid. Jätteintressant. Två julklappar i säcken. Vi ska väva in lite makro i vår canvas idag. Maria, du har med dig två grafer, eller vi har tagit fram två grafer som handlar om den amerikanska arbetsmarknaden. Den första visar att den är fortsatt väldigt stark. Antalet utlysta tjänster i blått är högt och uppsägningarna är fortsatt lågt. Så... Precis. Inga tecken på avmattning. Vad betyder det här? Ja, men vi har ju en extremt stark amerikansk arbetsmarknad där arbetslösheten är den lägsta på nästan 50 år. Och faktum är att om man idag kunde matcha alla arbetssökande mot jobb i USA, så skulle alla arbetslösa amerikaner ha ett arbete att gå till. I praktiken så funkar det förstås inte så, men det säger någonting om liksom hur pass ansträngt det ändå börjar bli. Det låter ju inte som någon depressionsomgivning direkt. Nej, historiskt har arbetslösheten vänt upp en period innan lågkonjunkturen har kommit. Så tittar man på det här då, så är det i alla fall inget tecken på att lågkonjunkturen står för dörren 2019 åtminstone. Sen är det svårt att blicka längre fram. Vi har en andra graf som kan vara lite oroande. Den visar att lite komplicerad. Bolagsvinster upp och ner i blått. De stiger, alltså sjunker i den här grafen, när lönerna är låga. Och stigande löner kan pressa marginaler. Och så har vi ju stigande räntor också, förstås. Exakt. Ja, men lönerna är på väg uppåt. Och det kommer sätta press på marginalerna för amerikanska bolag. Sen så har vi dollarn som är stark. Även det innebär ju marginalpress för amerikanska exportsektorn. Och på det så kan man också lägga då stigande räntor till följd av att Fed är inne i en räntehöjningscykel. Så att de här tre sakerna kommer att ge viss motvind för amerikanska aktier 2019. Men fortfarande är det så att vinsttillväxten som väntas är 8-10%. Så att det ser fortfarande
ut som att 2019 kan bli ett starkt år. Och man får också tänka på att vi kommer från en vinsttillväxt i år på nästan 25%. Nu är det till följd av skattesänkningarna, men det går bra för amerikanska bolag. Men de kommer att känna av lite mer motvind från olika faktorer under nästa år. Mm. Och när vi snackar arbetsmarknad, vad kan passa bättre än ett bolag som jobbar med rekrytering? Just det. Ditt nästa case. Får du berätta om SCR? Ja, SCR är också ett litet bolag som personalintensivt, samt som Softronic. Men man håller på med bemanning och rekrytering framför allt. Man har varit nischad mot bank och finans länge. Nu bredde man sig till HR, supply chain, IT. Och vi har en graf med marginalerna per kvartal, tror jag. Vi kan få upp dem. Stabila marginaler. Ja, och jag tycker det här är väldigt imponerande. Ett litet bolag som växer men ändå ska liksom nästan limma sig på 10% så här, om och om igen i varje kvartal. För mig tyder det på en otrolig harmoni i bolaget. En väldigt bra styrning och en väldigt bra kontroll på det man gör. Och man prissar inte ner sig för att växa. Man har ett erbjudande, man står fast vid en typ av strategi. Då. Så det är en väldigt stark kapabilitetsstämpel. Den här dynamiken Maria snackade om, det är omöjligt att hitta rätt folk eller man kan liksom inte matchas på arbetsmarknaden. Eller är det en utmaning för det här bolaget också? Alla personalintensiva bolag just nu de skriker efter personal. Alla har problem hela tiden. Men vissa lyckas uppenbarligen bättre än andra. SCR har ju fler anställda per år konstant. Så man har ett erbjudande i alla fall som är bättre än sin närmsta peer. Och det gäller ju att jobba mycket med inne personalen, att de trivs där och liknande. För att bara hela tiden slåss med löner, det är inte långsiktigt hållbart konkurrensfördel i den här typen av bolag. Det måste ett annat erbjudande, för det är alltid någon här ute just nu som erbjuder högre lön. Men defensivt är bolaget, om vågar man äga här nu när det börjar skapa? Nej, men klart, det är både topplan och marginal dippade som värsta 2009. Så det är klart att rekrytering och bemanning är alltid cykliskt. Men... Jag ser att du bara sitter och julmyser när du hör... Ja, men absolut. Jag gillar bemanningsbranschen. Och särskilt nu, trots att vi kanske har en tuffare konjunktur framför oss. Men vi har också ett politiskt läge som gör det lite spännande. För att egentligen alla partier, undantaget vänstern, är hyggligt överens om att man måste göra någonting med Arbetsförmedlingen. Och blir det en regering som vi får där vänstern inte har något avgörande inflytande, det ser i alla fall ut så som i dagsläget att vi kommer få någon form av sån regering, då kommer det innebära med stor sannolikhet att Arbetsförmedlingen stöps om under den här mandatperioden. Och antagligen blir det på det viset att en arbetssökande kommer att kunna få liksom som en check med sig lite stiliserat att vända sig till någon aktör som kommer att försöka få den arbetssökande ut på arbetsmarknaden. Och aktören får betalt huruvida man lyckas eller inte. Eller en sån del av det hela. Någonting åt det hållet. Och vilka kommer vara de här aktörerna då? Bemanningsbolagen såklart. Men ska man avvakta lite tills man vet? Kanske. Ja, det kan man visst göra. Men man ska nog köpa fler av de här bolagen innan utdelningssäsongen. För att det är väldigt många av dem som har stark utdelning. Kort nästa case, Railers. Jag kommer inte på någon bra övergång. Nej. Där, men du kan berätta lite kort. Railers är då mer en turnaround-kandidat. Teknikkonsult. Fint bolag, men som haft en hel del problem senaste tiden. Problem från managementhåll. Man har, tycker jag, organiserat bolaget lite fel. Men sen, knappt ett år, ny ledning och man tar ett grabbatag i hur man har organiserat sig. Jag tror att om Viktor, som den nya vd:n heter, om han lyckas bara hälften av vad han säger sig kunna göra och få tillbaka Railers till en vettig lönsamhet. Deras mål är 10% lönsamhet. Säg att de skulle nå 8. Det är fullt möjligt för en teknikkonsult. Det är ganska enkelt, skulle jag vilja säga, för en teknikkonsult. Vad är det för P/E-tal på Railers då? 5. Så ett bolag värt att titta på, med andra ord. Något annat som är värt att titta på i yieldkurvan, ska vi gå igenom det lite snabbt? Vi pratar bara dystert när det kommer till dig, Maria. Ja, precis. Jag får alla de här lågkonjunkturfrågorna. Det här är ändå en av årets största börssnackisar. Ja, men det har det varit. Den här yieldkurvan, det vill säga skillnaden då mellan 10-årig och 2-årig statsobligationsränta. För den har ju varit en pricksäker lågkonjunkturindikator i USA historiskt, ända tillbaka till andra världskriget faktiskt. Och tittar man på den här nu då, så har ju den krupit ner mot noll. Den har varit nere på 0,1 ungefär. Och det där är ju någonting som man då har tittat väldigt mycket på nu när vi har oro för att vi peakar i konjunkturen, vi peakar i vinsttillväxten och så vidare.
Men faktum är då att även efter att den här har inverterat historiskt så har det dröjt 21 månader i snitt tills vi fått lågkonjunktur. Och börsen har fortsatt stiga 10-12 månader till efter att den inverterat. Och den har faktiskt inte inverterat än heller. Så att, även om det här liksom, den målas upp som ett dystert omen för börsen 2019, att den här är på väg neråt. Men det behöver faktiskt inte vara så illa. Så vi har ett år till på oss att fiska härliga småbolag på börsen? Man tänker, det kan man alltid göra. Man tänker sig att den där inverterar någon gång under andra halvan 2019. Då, säg. Då skulle börsen stiga någonstans in i 2020 och sen lågkonjunktur 2021. Men vad tänker ni om yieldkurvan? Jag vet att ni gillar case och bolag mest, men det här skrämmer ju slag på folk. Ja, visst får den liksom inflytande, för att det är många som bara att det blir en issue. Mm. Ja, men då blir det en oro på marknaden och aktien liksom, investeringar dras bort från aktiemarknaden, så det blir lite självuppfyllande också. Exakt. Mm. Och det blir ju det att man är orolig för konjunkturen och för att lågkonjunkturen ska närma sig. Och till viss del beror det också på att vi har ett rekord. Alltså vi har en väldigt, väldigt lång utdragen konjunkturcykel. Vi har en rekordlång börsuppgång. Och det där är ju någonting som jag får jättemycket frågor ifrån. Både liksom kollegor och kunder, men också från press. Alltså det här att vi har ett börsrekord, hur länge kan det pågå? Men det är ju inte ålder som varken har ihjäl konjunkturen eller börsuppgången. Utan oftast är det ju Fed som gör det exakt med sina räntehöjningar. Och det är därför man vill att de ska vara mer duvaktiga nu framöver. Mm. Innan vi tittar framåt ska vi titta lite tillbaka också, Gabriel. Ja, vi har ju en best-of-film över Börslunch gångna säsong. Vi har haft många trevliga stunder, många härliga tips. Och här är ett litet urval. Håll i er. Bara ett mirakel kan rädda Lars Frick från att gå den turkiska lirans väg. Det här är säsongens första börslunch. När det ser ut som det gör nu, då ska man i alla fall ha mindre exponering. Det är inte nu man ska ha maxexponering. Det är bilar, det är semis, det är väldigt mycket man ska hålla sig borta ifrån. Mm. Vi pratar om APK nu. APK, det var den som byggde. Management by Perkele. Och det är klart, det är ett par hårda jävlar. Alltså, bostadsutvecklare är bäst pestnivå. Retail. Oh my god. Volvo är latin för jag rullar. Vad passar bättre än att ha rulle? Rudolfsson här i studion. Bolaget är ju, alltså, det är ju helt otroligt bra som det ser ut. Men nu pratar vi aktier. En isländsk kraftgejser som genast gav honom segern. Grattis, Johan. Tack så mycket. Små plantor växer bättre själva. Jag är inte säker på att det är så bra att slå ihop dem. Eftersom vi har gäster i studion så ska ni få en varm applåd. Rött, rött, rött. Det är så kallad soufflé har jag verkligen märkt idag. Den öppnade starkt och sen som soufflé och sen sjunker det ihop. Vem blev vinnare på det här då? Konsumenten. Precis. Jag tror att det kan vara en psykologisk vändning här. Financial stabilization mechanism. Här drog man igång financial stabilization facility och så vidare och så vidare. Vi börjar med Nordea. Ja, vad trevligt. Där kommer Matilda. Där kommer ju lussekatter. Vi måste sätta stopp där. Dags att ta en bulle. Härligt. Mm. Ja, börslunch är slut både för idag och för i år. Det är beklagligt, men glädjande är att vi är tillbaka den 7 januari. Då kommer Anders Rudolfsson bland annat. Missa inte det. Och då återstår inte mer för oss än att tillsammans önska er alla riktigt, kom igen nu, god jul och gott nytt år. Hej då! Gott nytt år.